Uppgift 8 eller 12. Formler och mönster. En nyfödd flickas vikt i kilogram efter x månader kan under första året beräknas med formeln. Vi kan skriva formeln där. Y är lika med 3,5. Och därmed 0,5x. Och det kan man säga att det är 3,5 från början då och sen ökar 0,5 kilo varje månad. Va? X månader, ja, varje månad. Tolka formen, vad betyder 3,5? Alltså flickan född 3,5 kilogram och den ökar 0,5 kilogram per månad.